Slussen österut. Längre bort röjer en finlandsfärgas rödvita huskropp, inklippt ifrån en broschyr om en annan och mycket större stad. Den har strandat för 2 timmar sedan, men fortfarande släntrar enstaka människor ur dess innanmäte och börjar promenera längs kajen med solen i ryggen. Jag sitter kvar på vespan medan jag tar en cigarett ur paketet i skinnjackans bröstficka och blåser röken mot staden som ligger framför mig. Den är gul, staden. Många säger att den är blå, men det är inte sant. Kisar man så ser man direkt att den till största delen är gul. Som det gula i solen som nu lyser upp den och den blekhet som kommer därav. Eller det gula i gamlas ögon, en sorts ålder, en mognad som under det senaste decenniet drabbat staden. En brandvägg mot tiden som slutligen gett vika någonstans i dess inkrom.